Hej, välkomna till Marcus Hedblad Golf. En vanlig sjukdom i golf är faktiskt att man kommer över toppen. Eller som många instruktörer kallar, man kastar klubban för tidigt. Jag hävdar att det bara är fel väg. Och de här två kommer visa rätt väg. Att komma över toppen innebär egentligen att man från toppen av svingen kastar klubban den vägen. Man kommer den vägen ut och så kommer man väldigt mycket ut från och in genom bollen. Men hur ska jag tänka för att bli av med det här? Jo, om vi tar två stycken bollar. De flesta kan ju kasta överhandskast och underhandskast. Och faktum är att det här är det som är skillnaden. Jag vill ju att vi releasar mycket, skapar mycket energi och mycket kaströrelse. Men det går ju inte den vägen. Den vägen, ja, då slår jag ju till någonting som är uppe i luften. En tennisserv till exempel, den funkar jättebra, men då är ju bollen högt, högt upp. Så om jag härifrån gör en baksving och så tänker jag kasta överhandskast, då blir det ju jättekonstigt. Men underhandskast, då gör jag precis alla de saker jag ska göra. Underhandskastet kommer ju från höften, för jag går ju härifrån till höften och sen kastar jag ut. Så kan vi få in ett underhandskast i huvudet så att vi inte kommer den vägen, utan vi faktiskt tänker upp och underhandskast, så kan vi inte kasta för tidigt. Det spelar ingen roll om jag gör ett underhandskast backhand med den främre handen eller underhandskast forehand med den bakre handen. Båda fungerar precis lika bra. Men det är ju helt olika rörelser. Och bollkänsla är all ära. Många säger att jag har dålig bollkänsla, jag måste ha bollkänsla. Nej, men det är inte det. Ni har den här rörelsen i systemet. Det gäller bara att ta fram det lilla programmet som ni kallar underhandskast eller vad det nu kan vara. Handbollsspelare gör det här fantastiskt bra när man bara förklarar att det är det de ska göra. Så kasta gärna mycket aggressivt, men ta vägen för underhandskastet så blir golfen mycket trevligare. Lycka till med den här tanken, för den här är det många som kämpar med.